Mitt namn är Andreas Eva. Jag är vd i Stable Therapeutics och jag har varit vd i Stable sedan vi grundade bolaget 2014-2015. Och det som alltid har intresserat mig i Stable är enkelheten i konceptet. Vi har en singeladministration som helt kan förändra hur man ska behandla patienter i framtiden. Och vi jobbar inom två olika områden. Vi har vår huvudkandidat inom degenerativa disksjukdomar, där vi just nu genomför en klinisk fas 2b-studie där resultat väntas i Q4. Och vi håller också på nu att lansera ytterligare ett projekt inom diskbrock. Och det här är något som jag tycker är otroligt roligt och otroligt spännande att få presentera för er och introducera för er. Att vi nu kan använda vår kandidat SDA363 för två helt olika indikationer. Och som jag sa tidigare också, med två skilda verkningsmekanismer. Så det betyder ju då att det är två olika möjligheter där var och en av dem kan fungera helt oberoende av varandra. Men varför ska man jobba inom kronisk ländryggsmärta och diskbråck? Varför ska man lansera läkemedel här? Det handlar för oss väldigt mycket om att det saknas effektiva behandlingsalternativ. Patienter, de går på smärtstillande preparat, sjukgymnastik, men blir tyvärr oftast inte bättre. Man skapar nästan en desperation hos väldigt många patienter. Ska man titta på Stable så är vi ett bolag som har drivits sedan 2014-2015 när det spanns ut från universitetet. Och vi har tagit en position som ett av de bolagen som helt kan förändra hur man behandlar patienter framgent. Vi ser oss själva i olika typer av forskningsrapporter. Vi ser oss själva i olika typer av affärsmässiga tidskrifter där Stable alltid nämns som en av de aktörerna som kan helt förändra hur patienter kommer att behandlas i framtiden. Sen har vi också ett track record av att utveckla läkemedel relativt effektivt, relativt snabbt. Vi har tagit en kandidat från idé hela vägen genom preklinik, tidig klinisk utveckling till en större fas 2b-studie. Så nu när vi ska lansera ytterligare ett kliniskt projekt så är det någonting som vi känner oss väldigt trygga i. Vi vet precis hur man designar studier. Vi vet hur vi driver dem. Vi vet hur man ska designa dem på ett effektivt sätt så vi får rätt data. Typisk patient som lider av degenerativa disksjukdomar är yngre än vad man tror. Någonstans mellan 30 och 50 år. Och det handlar väldigt mycket om livskvalitet. Det handlar om de enkla sakerna. Det är svårt att hälsa på kompisar, jobba heltid. Så där är någonstans någonting som vi ser som en styrka att kunna hjälpa alla de här patienterna att slippa sin smärta. Och tittar man på diskbråck så är det ganska lika patientpopulation. Man har samma typ av åldersgrupp. Ser man på diskbråck så ser förloppet oftast lite annorlunda ut och mycket snabbare insjuknande för diskbråckspatienter. Du har en annan typ av smärta. Och den stora majoriteten, ungefär 80% eller 85% till och med, blir faktiskt bra av sig själva inom 12 veckor. Medan vi fokuserar då på de kvarvarande 15% som står där i en evig loop utan att bli bättre. Och den här desperationen skapar ju tyvärr en tråkig baksida. Och det är ju det här med starka smärtstillande preparat. USA såklart, men även i Europa så ser man en högre och högre förskrivning av olika typer av opioidbaserade läkemedel. Så att ja, ryggsmärta och bensmärta dödar inte per se, men tittar man på siffrorna på hur många som dör av överdoser kopplat till starka smärtstillande preparat och där ryggsmärta faktiskt är en av de ledande orsakerna till att detta förskrivs. Stable, vi kan såklart inte hjälpa alla patienter. Men vår vision är att kunna komma in tidigt, så fort smärtstillande preparat och sjukgymnastik inte fungerar längre. Då ska vi kunna komma in och behandla patienterna tidigt. Så ska vi summera Stables behandling så handlar det om en varaktighet. Det är en sjukdomsmodifierande behandling vid en singeladministration som ger en långsiktig smärtlindring. Det handlar om att kunna ge de här patienterna en möjlighet att hitta ett alternativ. Det handlar väldigt mycket om ökad livskvalitet. Och såklart lägre kostnader för samhället.
Låt oss gå in lite på hur vårt läkemedel fungerar. Jag pratar väldigt mycket om de underliggande orsakerna. Men vad är det då som faktiskt ger degenerativa disksjukdomar den smärta? Jo, men det är en instabilitet i disksegmentet. Det är en läckage av inflammatoriska substanser. Och det som vi gör då med en injektion direkt in i disken är att vi stabiliserar segmentet och vi eliminerar möjligheten till läckage. Och genom att göra det så kan vi då få en långsiktig smärtlindring. Som jag sa, en fas 2b-studie, den är fullrekryterad. Vi har som primärt mål att titta på smärtlindring, men vi kommer också att titta på funktion. Studien är en dubbelblindad studie, det vill säga varken patienter eller läkare vet om man har fått aktiv substans eller placebo. Vi tar 2 doser plus placebo i studien och det är 110 stycken patienter. Studien genomförs i Nederländerna, i Spanien och i Ryssland. Och då kan man fundera, kan man genomföra läkemedelsstudier i Ryssland? Bör man genomföra läkemedelsstudier i Ryssland? Och någonstans för oss så handlar det om patienten. Vi har behandlat ett stort antal patienter i Ryssland och vi har ett etiskt ansvar att följa upp dem. Så vi kommer att stanna kvar så länge vi har patienter att följa upp och därefter så kommer vi att lämna Ryssland. Det som jag tycker var väldigt kul i närtid, om man tittade förra året i augusti så var vi möjliga att kunna presentera för marknaden att vi hade rekryterat den sista patienten i studien. Någonting som vi hade kämpat med och jobbat med under lång tid. Och nu då, nästa steg, var ju att vi kunde säkra hem all data från 6-månadersuppföljningen, vilket är den primära endpointen i studien. Så att nu har vi all nyckeldata i vår hand. Vi vet inte vem som har fått aktiv substans, vi vet inte vem som har fått placebo, men vi har säkrat datan. Så att den operationella risken i studien är nu väldigt låg. Sen kan man också säga att studien är ju upplagd så att patienter kontinuerligt gör sina uppföljningar, så att nu har ungefär 70% av alla patienter genomfört sin 12-månadersuppföljning och vi fortsätter kontinuerligt att samla in mer och mer data. Så att det är en väldigt positiv nivå på studien nu. Vi ser också att det är hög kvalitet på involverade kliniker, det är hög kvalitet på datainsamlingen och det är en god följsamhet. Folk följs upp på den tiden som de ska kunna göras. Så vi ser att kvaliteten och möjligheten att kunna läsa ut bra data känns väldigt lovande för denna studien. Rysslands invasion påverkar inte studiegenomförandet, vilket betyder att vi kan hålla vår tidigare kommunicerade tidsplan om att sista patienten ska gå ur studien i Q4 och då kan vi också presentera topline-data. Låt oss hoppa in i diskbråck och se lite hur skiljer sig detta åt. Diskbråck handlar om ett mekaniskt tryck på nerven där du får en strålande bensmärta ut oftast i ett av benen och beroende på var du har ont i benet så korresponderar det till olika diskar i ryggen. Det är en väldigt akut smärta och det är en smärta som man vill bli av med så fort det bara går. Så det som vår behandling gör här är ju att vi injicerar substansen på samma sätt in i disken, men där effekten av injektionen är att man ser en volymförändring och en tryckförändring, vilket gör att själva disken eller volymen på disken minskas och bråcket går tillbaka. Och på så sätt slutar det trycka på nerven och patientens smärta minskas. Den här bindvävsomvandlingen som sen sker även om de här typerna av patienter kommer ju minska också risken att få ett diskbråck igen. För det är en problematik som ganska ofta sker. Så att det som vi har gjort nu när vi skulle lansera det här konceptet är ju att vara ute och prata med våra experter. Vad tycker de? Och de tycker det här är riktigt spännande. De säger till oss, kör, vi behöver det här. Vi vill ha en injektionsbehandling. Vi är trötta på att göra kirurgiska ingrepp för de här patienterna. Kom ut med det så fort det bara går. Och det är väl det som vi ska försöka göra nu. Vi ska starta en 1B-studie så vi ska gå direkt in i klinik. Vi går direkt in i patienter. Och vi gör en relativt stor studie där vi kan utläsa den här volymförändringen som vi vill se. Så att själva målet med den studien vi ska genomföra är ju att säkerställa säkerhet och tolerabilitet. Men också statistiskt etablera den här volymförändringen på disken. 24 patienter. Studien genomförs i Polen. Och vi har just nu fått godkänt av etiska kommittéer och läkemedelsmyndigheter för att kunna starta studien. Och studien håller just nu på att startas upp för fullt med målet att behandla första patienten i Q3. Jag pratade lite om detta i början. Hur kan man behandla 2 olika sjukdomar med samma läkemedel?
och pratade mycket om att det är två olika verkningsmekanismer. Och tittar man inom diskbråck så är det alltså processen till fibros där man får den här trycksänkningen, man får volymsänkningen, och det är det som blir den terapeutiska biten för att behandla ett diskbråck. Medan för degenerativa disksjukdomar så handlar det om den här stabiliseringen, minskningen av läckage, och då är det fibrosen som blir det som är det, terapeutiska för den här typen av patienter. Så på så sätt kan de fungera helt separat från varandra. Ska man titta på konkurrenter så ser vi egentligen tre olika typer av konkurrenter. Det är andra forskande bolag. Det är alltså inga bolag som har lanserat läkemedel som finns idag. Utan det saknas alternativ, utan det är andra aktörer. Det är stamcellsbaserade bolag och det är peptidbolag inom degenerativa disksjukdomar. Och det är enzymbaserade läkemedel inom diskbråck. Och det som är egentligen ett sammanfattning av deras projekt är att de har tidigare misslyckats med sina studier och de genomför nu en nya fas 3-studie. Men det är någonting som vi bevakar och någonting som vi håller koll på. Men det som är den stora fördelen med vårt läkemedel SKA363 är ju enkelheten. En injektion, vi har en robust mekanism som vi har visat väldigt tydligt att vi kan se den här bindvävsomvandlingen. Det är en enkelhet, det är en kostnadseffektiv behandling i med mjölksyran och vi har möjlighet att kunna nå brett ut till väldigt många patienter. Ska vi kolla lite på teamet så är vi en liten virtuell organisation som jobbar med experter globalt för att kunna genomföra detta på bästa möjliga sätt. Vi har erfarenhet från tidig läkemedelsutveckling, vi har erfarenhet från kommersiella aspekter och vi har den kompetensen vi behöver för att kunna driva detta effektivt framåt. Så med det tänkte jag att jag skulle summera egentligen, varför ska man investera i Stable? Varför är det en intressant investering? Någonstans tycker jag att man måste ändå börja i det enorma medicinska behovet. Det här är någonting som verkligen behövs. Det är någonting som saknas, som läkare vill ha och som patienter efterfrågar. Vi har kommit långt. Vi har en fas 2b-studie som är fullrekryterad, där vi har säkrat data och vi kommer ha resultat från den relativt snart. Vi har också en fas 1b-studie som just nu håller på att startas upp, där all regulatorisk risk är borttagen i och med att vi fått de godkännanden som vi behöver. Och som jag sa tidigare också, det är någonting som vi känner oss väldigt trygga i att genomföra. Vi har också sett ett stort intresse från partners, och det är ju det som är nästa steg. Vi har inte pratat så mycket om det idag, men vi ser ju att Stable kommer utvecklas tillsammans med en partner genom fas 3-studier och lansering. Och sen är jag ju jävig i den här frågan, men jag skulle ändå vilja säga att paketerar man detta, ett bolag som har två kliniska projekt, vi har kommit långt, vi har tagit bort mycket risk, så är det just nu en fantastisk möjlighet att kliva på en intressant aktör som har möjligheten att kunna hjälpa alla de miljontals patienter som idag saknar behandlingsalternativ. Så tack så mycket.